Tanken med rapporten är att starta en diskussion om vad vi kan göra, sådana åtgärder som gör att Finland positionerar sig som ett bra land att vara företagare, att etablera företag, driva företag, anställa människor. Vi måste motverka den negativa spiral vi har hamnat i, och det är viktigt att vi då har förslag på vad man faktiskt kunde göra medan vi väntar på de här stora reformerna på arbetsmarknad och inom beskattning. Och vad kan vi göra? I vårt papper har vi försökt identifiera sådana åtgärder som vi tror att både går att göra och som har en praktisk inverkan, men framförallt sånt som har ett högt signalvärde. Vi har tagit fram några sådana förslag på åtgärder som har att göra med hur vi gör det lättare att ha tillgång till pengar och till personal. Och kanske om vi plockar fram ett som jag tycker att vi verkligen borde gå in för, så har det att göra med, vi har kallat det att googlefiera lönebetalningarna. Idag när du anställer en människa så är det väldigt många olika transaktioner till många olika håll, upp till 60 olika betalningar per år som man är ansvarig som arbetsgivare att ta hand om. Vi vet idag att det finns privata aktörer som har gjort det möjligt att köta det här via en sån här en access point, och så går betalningarna därifrån vidare åt olika håll. Och vi tycker att Skatteverket ska kunna ta på sig den här uppgiften och bli en central nod dit man som arbetsgivare betalar en klumpsumma, och därifrån förmedlas sen alla olika betalningar till de som ska få någonting när någon har blivit anställd.